Hallå och välkomna till Svensk Sommar. Det gör faktiskt ingenting att det regnar idag, för vi ska gå in här bakom och kolla in en jäkla massa gamla veterantraktorer. Jaha, Ulf, tjenare. Tjena. Mitt livs första besök på Traktormuseum. Ja, välkommen. Kommer det här bli. Tack så mycket. Ja, välkommen. Ni har en hel del gamla maskiner. Lite drygt 150 traktorer. Ja, Den äldsta är från 1917 tror jag det är. 1917. Det är över 100 år. Var står den här? Ja, Ska vi börja med den då? det kan ju börja. Vi börjar med den äldsta. Ja, Men traktormuseum, liksom, hur kommer man på att man ska börja samla på massa traktorer? jo det var så att Walter Anstrén som var jordbrukare här. På den här gården? Ja, Ja. han tröttnade på att vara jordbrukare. Han tyckte det var roligare att skruva på traktorer. Ja. Så han samlade på sig en och annan traktor och så blev det fler och så blev det fler och fler. Och på den vägen är det då. Ja. Det här är ingen ny maskin? Och det här är hans favorit kan man säga. Okej. För sån här gick det här på gården. Och det här är en exakt likadan. Det är inte just den traktorn, men den har gått här i närheten. Ja, just det. Och den här var då ombyggd så att den såg ut som en vanlig traktor. Men nu ser den ut som en ska igen. Ja. Järnhästen Ja, från Järn. 1900... 19. Gjord i USA, Michigan. Alltså den här är importerad alltså? Ja, det var ju rätt vanligt. De första traktorerna importerades väl från olika tillverkare. Mm. Framförallt USA var ju tidigt ute. Mm. Och den här är ju märklig alltså för att den har ju toppventiler, magnettändning, elektrisk belysning, elstart Oj, och till och med midjestyrning. är den midjestyrd den här? Midjestyrd här. Jaha, det är kransen Ja, just det. här då eller? I och med att den är delad så här. Och, Går det att svänga på ja, ratten eller? absolut. Ja, jäklar. Det är väldigt lätt. Ja, Ingen servo. nej. Och så har den farthållare. Och den här kom alltså till grannbyn. Där det fanns järnväg. Och i lådor. Så man fick plocka ihop den sen här på gården. Man åkte och hämtade med häst och vagn. Mm. Och så kom det en montör och hjälpte till att plocka ihop den. Mhm. Och, Från USA eller? nej, tydligen här från Sverige Ja. någonstans. Jag vet inte var agenturen var någonstans. Och så lärde han dem att köra och ta hand om Aha. traktorn. Och den var ju fruktansvärt dyr. Den var idiotiskt dyr. Ja. Så att han som köpte den, han blev ju idiotförklarad. För den var lika dyr som 5 hästar. Ja. Men då, 1917, när han köper den här USA-importerade traktorn, vad fanns det på den svenska marknaden då? Alltså jämföra med? Det fanns väldigt lite. Det fanns ju, egentligen var det bara ångmaskiner. Mm. Alltså vad heter det? Stationära motorer. Just det. Och dragare. Ja. Och det här var ju liksom utvecklingen gick ju åt det här hållet då. Mm. Att ha en stark traktor som kunde dra plog framförallt. Mm. Och harv och såmaskin. Men var det därför den fick namnet Järnhästen Ja. också? För att det vanliga var att man hade häst och vagn. Det är nog marknadsföringsnamnet. Ja. Så han som köpte den här, det var en modig. Han var mycket modig Kille som- förut så. Ja. Och idiotförklarade Ja. bygden. Och folk var ju naturligtvis nyfikna. Ja. Och kom hit och tittade på och vad var det för muskel under. Ja, Och vad ska du göra med dina stackars hästar då? just det. Så de sålde han det. Ja. Men startar de och går de här maskinerna som ni har Ja, här eller?
I stort sett 90% av alla traktorer går att köra med. Okej. Det är klart det är alltid någon som jävlas Ja. och inte vill starta utan det läcker. Ja. Man behöver byta packningar. Och det fiffiga här är ju att du sitter ju ovanpå och bakom verktyget. Så du slipper vända dig helt om. Som alla andra gjorde. På alla vanliga traktorer får du sitta baklänges. Just det. Så många jordbrukare är ju sneda i ryggen. De kan vända sig mer åt höger än åt vänster. Det är rätt vanligt faktiskt. Men han måste ju ha känt sig som en kung när han satt på den här. Ja visst, det var ju fantastiskt. Och folk vallfärdade på att kolla på detta. Absolut, det gjorde de ju säkert. Ja. Och här är också en sån här sak. När du köpte en traktor så fick du också med ett presenningsöverdrag. Aha. För att du skulle kunna vårda den här investeringen som du har gjort. Just det. Och man skötte ju om dem noggrant och putsade på. Det där avtog ju med tiden. Men när skulle du säga vart traktorn liksom mer accepterad? Att men det är traktor, det är en bra grej. Och lite mer folklig. 30-talet skulle jag säga. Ja. Och då var det så att 1935 tror jag det var. 36-37. Då var 75% av alla traktorer Fordson. Snacka om marknadsandelar. Ja, det är såna här. Fordson, ja. Det här är Fordson, ja. Just det. Och den erövrade ju världen kan man säga. Ja. Och då pratar vi 1917, 1919 ungefär. Men det samtidigt fanns ju de här. Som också, den där är amerikansk, den där är ju svensk, gjord i Stockholm, Avansen. Och den är från 1916. Och otroligt stor och tung. Jag tänkte säga det är en väldigt tilltagen konstruktion. Väldigt tilltagen. Alltså, och väldigt mycket extra vikt blev det ju. Ja. Vad väger en sån här pjäs? Den här väger 4 ton. Oj, jäklar. Och det roliga med den, om man tittar här på framaxeln, så ser man att den är sned. Ja. Det där hjulet ska alltså gå ner i tiltan. Aha. Och man ser det också på bakhjulen. Det där hjulet har större diameter än det där hjulet som ska gå på ovansidan. Ja, jäklar det. Och så det här med kylaren. Ja. Hur fan ska en kylare se ut? Ja. Ja. Vi gör som Bengtsson sa på verkstaden. Vi gör en stor tunna med kylfläkt vid. Alltså allt det här, det är en kylare? Ja, och den sitter ju i vägen för dig. Du ser ju inte. Nej, den är ju i vägen och fruktansvärt. Ja. Och här har du en drivremmen till fläkten. Aha. Och de här var ju så besvärliga att få igång. Det här är ju en cylinder av gigantiska mått. Ja. Så att när du väl fick igång den och så skulle du gå in och äta lunch eller frukost hette det på den tiden. Ja. Då fick den stå och gå på tomgång. Så att den inte kallnade. Ja, just det. För det tog ju en 20 minuter att få igång den. Ja. Och då kunde man också, man var extra fiffig, få motorn att stå och gå på 0 varv i minuten. Det vill säga, den gick fram och tillbaka. Kolven gick aldrig över. Aha. Utan den stod och tuffa framåt och tillbaka. Ja. Men vilket varvtal är tomgången på sån här? Är det liksom en puff i Ja, kvarten ungefär? någonting sånt är det. Jag vet inte riktigt säkert. Va? Men det är ingen högvarv i Nej, precis. Men är det vätska som går?
Ja, till kylan? Eller det är något... kylvätska just Ja, det är det. som rinner ner här och så går det runt sen och upp i maskinen och pumpas runt. Och det här är också en sån här maskin. När vi startar den då kommer folk springande för då tror de att det är jordbävning. Det skakar i hela marken? Ja, eller? det skakar så. Men vad hände med de som tillverkar de här sen då? De bara Vad hände försvann med eller gjorde de här? något mer? De övergick ofta i andra verksamheter. Så att Avance, som det här är, de tillverkar också stationära motorer. Och det var Vad hade man dem till? Alltså stationära? stationära motorer, det är de som står där ute. De använder man ju till att driva tröskverk, driva vattenpumpar och så vidare. Det fanns ju mer och mer sådana som man kunde ersätta arbetskraften med en ordentlig motor som kunde stå och tuffa. Men kom det lite före traktorn? Att man hade motorer på det viset eller? Jag tror att det kom samtidigt ungefär. Nej, men den här designen tog väl inte riktigt Nej. Och spinn. för att gå vidare, då kan man vända sig om. Här har vi den moderna traktorn från 1917. Henry Fords special. Ja, jäklar. Och det här är alltså den äldsta Ford som finns i landet. Sveriges äldsta Sveriges Ford. äldsta. Och då är det så att den startar du på bensin. Då har du en bensintank där. Och så när det blir varmt så kopplar du över till fotogenen. Så då körde du på fotogen för det var halva priset. Men det var ju också 75% energiinnehåll. Men så åt då. Så att mellan de här två traktorerna så skiljer det 1 år. Ja. Och att Henry Ford hittar på det här att motor, växellåda och bakaxel är stommel. Ja, för här... Det behövs ingen ram. Nej, här har du ju... Det är ju nog fruktansvärt massa vikt bara. Otrolig massa vikt. Så att det här måste ju vara en hyfsad... Liksom nästa nivå av design kan man säga. Ja, visst. Ja. Och hädanefter, när Henry Ford har liksom konstruerat den här, så ser i stort sett alla traktorer ut så här. Mer eller mindre. Alltså grundkonceptet är det här. Du sitter över bakaxeln som har stora hjul och så styr du och hakar på. Ända tills Ferguson kom med 3-punktslyften bak och du kunde styra redskapen på ett annat sätt. Just det. För den här typen av traktorer, det enda de i princip kan göra det och boxera ett redskap eller verktyg. Det. Ja. Och där har du en grolle. En Ford-grolle. Men det är en något senare historia. Ja. Ford och Ferguson samarbetar ju Okej. med varandra. Ja. Ja, vi ska inte hoppa för mycket här nu. Nej. Men det är alltså den mörkblå traktorn som är Fordson. Den där kom väl alltså på 30-talet tror jag. Och då bestod ju 75% av alla traktorer precis de här modellerna. Och det är hela den här raden som är Fordson. Ja. Och här har vi också ett svenskt tillverkat tillbehör, de här banden. Ja. Men det var så jäkla tungdrivet så att den orkar bara dra banden. Jaha. Den storknade om den häktade på något tungt bakpå. Ja, just det. Så att det var väl inte så där riktigt lyckat. Men det var som en bandsats man kunde köpa till sin traktor då, och byta ut. Ja. När börjar man ha, för det är ju bara järnhjul hittills. När börjar man kom på att man skulle ha... Det fanns att köpa till väldigt tidiga traktorer
gummihjul, men det var dyrt. Aha. Det var väldigt dyrt. Ja. Och det fanns ju, till Fordson till exempel, så fanns det att köpa flera olika typer av hjul. Ja. Alltså järnhjul med nabbar och släta hjul. Och du kunde även ha sådana som skulle gå inomhus i stora lager. Att boxera fram maskiner, verktyg, någonting. Och då hade du ganska släta gummihjul. De här lite grövre gummihjulen, det är ju för jordbruket. Precis. För att det inte ska slira. Nej, exakt. Men det var dyrt alltså. Det Ja. var därför valde många just järnhjulen. Ja. Så i stort sett alla är ju något renoverade. Ja. Men inte riktigt renoverade. Så att de är ofta finare på insidan än på utsidan. Ja, just det. Här är en lite udda skapelse. Jag har en sån där typisk amerikansk traktor med ett hjul fram. Och sådana hade man ju på grödorna i USA. Och majsodlingar och sånt. Och då, den här svänger ju runt bakaxeln. Hur då? Du kan ju vända på en 5-öring. Aha, just det. Det är mycket enklare. Men vad blir nästa liksom? För det är ju som du säger, designen, det ser väldigt samma lika ut. Vad blir nästa liksom stora hopp? Eller Ja, stora hopp. revolutionerande Det kan man design? säga, det är väl hytt. Ja. Jag tror det var 1961 så kom det också lagförslag på att du skulle ha en störtbur på traktorn. Eftersom många kunde slå runt bakåt. Ja, just det. Och det var ju flertal som dog på grund av att de fick traktorn över sig. Ända till Ferguson kom med grollen. Den har, hur man nu ska förklara det, ett väldigt intelligent dragdiagram. Om man ser traktorn grafiskt från sidan så ligger dragpunkten långt fram och under framaxeln. Så den var inte lika Nej. benägen att stegra Inte över? alls, utan tog det emot så satte den sig bara hårdare och hårdare i backen. Ja, då fick du i princip mer Och då gick fäste då den, istället? Ja, då gick den bara tyngre och tyngre, precis. Och var det då en sten som du körde på med plogen, då hade du också en fjäderfunktion där plogen skvätte upp. Va? Istället för att det tog tvärstopp om man veks över ratten? Ja, just det. Så att det fanns ju vissa sådana traktorer som var kända för att klättra på slutväxlarna, som man säger. Men grollen var väl väldigt liksom, populär när den kom? Eller? Den var ju revolutionerande. Ja. Ska vi hoppa direkt till grollen? Eller? Vi kan gå till grollar. Och det här är ju våra 3 grollar vi har. Eller vi har egentligen 4. Och de är ju väldigt små om man jämför med andra traktorer. Ja. Och ganska enkla. Men med hjälp av utväxling i bakaxeln och i växellådan så gör de sitt jobb precis lika bra som de andra gamla stora bjässarna från början av seklet. Men när kom, var det på 30-talet de här kom? Det kan jag inte säga. Jag tror, den där är ju från 36. Ja. Och det är nog bland de första då. Och sen fanns det ju under många år som... Men de här blev väldigt populära i Sverige. Ja. Men de var också importerade från... Och det var då typiskt alla Ford. Ja. Fiffig produktion, löpande bandet. Och de blev billiga. Och alla har väl kört en grolle, nästan. Och just att den är så intelligent gjord. Det är någon man som har tänkt. Och det finns en fin bild när Ford och Harry Ferguson sitter i Fords trädgård och
och han har gjort en modell som man kör i en trälåda. En modell av traktorn. Och så idén sålde in direkt till Ford. Så han fick ju väldigt förmånliga villkor. Men de alltså, samarbetade under De produktionen? samarbetade Eller? och sen upphörde samarbetet. Och då var Ford lite ful. Så då gjorde han den här traktorn. Och det är ju en kopia. Aha. Det är en direkt kopia av... För då märkte Ford att den här grollen har blivit populär. Liksom. Ja, just det. Men gubben Ferguson tyckte att det var för envis. Så Ford satte igång och tillverkade den här. Och han blev naturligtvis stämd av Ferguson. Och det blev den dyraste rättsprocessen i USAs historia. Oj. Och Ford förlorade. Ja, det vart så. Ja. Den här har blivit väldigt ikonisk, den här gråa färgen. Ja, den grå färgen i och med att det är undersidan på RAFs Royal Air Force flygplan. Alltså bombplanen och Spitfire och de. Jaha. Varför valde man den? Han fick färgen billigt. Det var extrapris. Ja. Men de här, ja just det, de är från England, Ferguson. Just det. Och de gjordes ju väl på Irland tror jag, i Cork. Eftersom Henry Ford kom från Irland. Aha. Och då ville han liksom hedra arvet. Ja. Och såg till att tillverkningen, jag tror den var, i alla fall i början var det i Cork i England. Sen kanske, eller Cork på Irland. Och sen var det i England. Men vart den här lite billigare på svenska marknaden då eftersom det är lite närmare transport och få hit traktorer? Och dessutom är mindre, enklare och Henry Fords principer om biltillverkning och traktortillverkning gjorde ju att han kunde hålla ner priset. Och det gjorde att han sålde ju. Det gick åt direkt alltså. Smör i solsken. Men om man kollar den där röda vi kikade på, den där järnhästen. Vad sa vi på den? 1917 eller något sånt där. Den här då 1936. Jag tänker, hade man lagt så otroligt mycket pengar på den järnhästen. Då har man nog ångrat sig lite grann när man kommer med den här. Ja, precis. Inte så jättemånga år senare ändå. Nej, precis. Och det fanns ju väldigt mycket olika redskap till den här. Allt från skopa fram till mjölkbord bak. Att köra mjölkkannorna ner till mjölkpallen vid vägen. Och alla verktyg som fanns. Och det är många som samlar på de här gamla verktygen idag. Ja, just det. Plågar, harvar, alla möjliga konstiga verktyg. Ja. Och det finns ju kataloger på det. Men här har man möjlighet att kroka på grejer där bak som man inte bara boxerar, eller? Och där är ju den där så kallade trepunktslyften där bak. Precis. Så att du kan höja och sänka. Jag har en plog och så då kan du ju höja upp den när du bara transportkör. Och tog det emot då en sten till exempel så var den fjäderbelastad. Ja, just det. Då lyfter den upp sig. Och just i och med att dragdiagrammet från sidan på en sån här traktor är så intelligent gjort. Men det finns inga kraftuttag än på maskinen, eller? Det är, eller när börjar man komma med det? Vissa modeller finns det, tror jag. För det var väl, tänker jag i alla fall, lite så nästa grej. Att man kunde börja ha redskap som roterade eller gjorde olika saker med hjälp av kraft från... Det finns på några modeller, tror jag. Jag är inte riktigt insatt i det där. Men när började det komma mer på traktorer då? Att man fick möjlighet att plocka ut kraften? Ja, jag skulle tro att det var 40-50-talet. Okej. Man kunde ju föra roterade rörelser till olika maskiner. Här står det lite gröna maskiner. Jag tycker man kan titta på den här också som är också lite skojig.
En David Brown. Den här är ju gjord för små grönsaksodlingar. Aha. Du har verktygen framför dig. Och så har du ställbar framvagn så att du kan ställa bredden. Och även bakaxeln kan du ställa. Så att du kan vända på hjulen då. Så fick du olika spårvidd. Ja, det ser ut som den är... Här ser ut som fronten. Ja, visst. Jo. För alla traktorförare satt ju så här och tittade bakåt. Ja, Men här satt du och tittade, såg du vad du gjorde rakt fram. just det. Men det var liksom fortfarande en tid där man labbar ju mycket med olika konstruktioner. Ja, man kom med olika konstruktioner och idéer. Ja. Att det skulle se ut så här. Ja. Och här är ju en av de större tillverkarna i Sverige då, Munktell. Det fanns ju Bolinder i Stockholm. Munktell i Eskilstuna. Förr eller senare så gick de ju ihop. Jag vet inte vilket år det var. Så då blev det Bolinder Munktell. Just det. Många säger Munktell, men det heter ju Munktells med S på slutet. Ja. Och de här går att köra med allihopa. Ja. Men det tar ju en stund för det finns ingen startnyckel utan det är ganska bökigt att få igång dem. Men är det här som blir Volvo sen, eller? Volvo gick ju in sen i Bolinder Munktell och det därför heter ju vissa Volvo BM. Volvo BM, vet jag vad det är. Och då var det ju så att Volvo var röd. Ja. Bolinder Munktell, här har du BM-et i nosen. De var gröna. Ja. Och då var det ju ibland så att när en jordbrukare skulle köpa en ny traktor vill han inte ha en röd traktor utan han vill ha en sån där grön. Okej. Av den här nya Volvo. Ja. Och då såg de ju till att tillverka några stycken gröna också så att de frångick sin logotypfärg som var röd. Även när Volvo hade tagit över? Just det, ja. Aha. Vilken är den mest ikoniska liksom, Volvo-traktorn, skulle du säga? Ja, det är de här mellanstorlekarna som finns lite längre bort här. Vi har ju Victor till exempel. Ja, just det. Den gjorde de ju nog rätt många av. Så att, här har du ju det här. Röd BM, grön BM. Men annars är det samma maskin, eller? Terrier 57. Ja, det är i stort sett samma maskin. Ja. Men här har man börjat gjort... Är det den här störtbågen lite grann som du... störtburen som man kom på att man måste ha. Ja, men det blev en lag på det, eller? Jag tror att det blev en lag 1961 på det. Ja. Men var det någonting som efterfrågades innan också, tänker jag? Nej, folk tyckte det var besvärligt. Ja. Och sen började man ju klä in den här. Ja, men det är det jag tänker, att man kanske såg ett behov av att sitta lite väderskyddat, eller? Ja, just, och lite värme. Ja, precis. Och inte att det regnade på en hela tiden. Nej. Och det gjorde ju att det fanns många som tillverkade hytter åt de här traktorerna. Så de kunde se lite lattjo ut ibland. Ibland var det välbyggda, ibland var det provisoriska. Men det blev många så egen konstruktioner av hytt lite grann. Och speciellt om man hade den bågen då var det väl väldigt enkelt. Då kunde man väl ta i princip vad som helst och häkta på. Ofta så klädde man in dem med någon typ av pressvändning. Ja, och precis. celluloidrutor. Just det. Men det fanns fortfarande inget sätt att få värme i den hytten? Nej, liksom. det var det inte. Utan det blev väl värme från motor och växellåda och sånt. Så det här är ju en ganska stor modell. T55 heter den då. Och det här är ju industrifärgen som man hade, Volvo BM. Den var ju gul och den är ju gul fortfarande idag.
de här stora grävarna och traktorer och andra konstiga maskiner. Ja, men det är ju den färgen man känner igen mer från entreprenadsidan. Ja, precis. Va? Ja, precis. Men var det lite så, för jag tänker lantbruk, det kan ju säkert variera något fruktansvärt beroende på vilken typ av maskin man behöver. Men var det så också att man liksom försökte få fram den här ultimata maskinen som kunde göra lite av mycket? Ja, just det. Det var ju multipurpose maskin. Ja, precis. En kraftig maskin i mitten och så kunde man häkta på lite vad som helst. Och det därför finns det ju ofta då kraftuttag på sidan och bak Just på det. de här. Det här är en skojig maskin. Det är en Field Marshal. Ordentlig pipa på den. Men den påminner inte riktigt om de andra motormässigt. Och här har du startmotorn. Aha. Ja. Det är alltså ett skott. Ja. Det är alltså inga kulor i förstås. Nej. Och du monterar den här inne. Okej. Och så ser man till att det finns diesel framme. Ja. Och då tänder man ett tändpapper så att det börjar glöda. Tar du fram hammaren, klipper till här så smäller det rätt ordentligt och petar igång hela maskineriet och så går det. Ja. Och det funkar. Men då är ju den förbrukad sen. Ja, just det. En sån för varje start. Så att då slog man inte av traktorn när man gick in och tog lite matpaus. Den fick stå och tuffa på halvfart. Då. Just det. Eller tomgång. Men det är ett ganska unikt startsätt. Men är det här en tidig modell av att man börjar ha diesel i maskinen eller? Vad var det för bränsle liksom? För det var bensin och fotogen. Tändkulemotorerna de gick ju i stort sett på vad som helst. Bara det brann. Så att där blandar man ju sina egna soppor, gamla oljor och gud vet allt vad de körde dem på. Ja. Men sen kom ju dieseln som var en råare olja. Men när vart det mer standard med dieselmotorer? Jag tror att det är på 40-talet som den blir användbar diesel. Här är en annan grön färg man känner igen. Ja, det är John Deere och det är grön och gul. Ja. Varför den där har röda fälgar, det vet jag inte. Men det är ju en logotyp som de är väldigt måna om även idag. Ja. Det finns ingen som är så dum så de skulle måla en John Deere blå. Nej. Men det här, nu är vi på USA igen va? Nu är det på USA, ja. Ja, precis. Det var det här du där nämnde har vi innan. de där typiska hjulen. Men fanns det någon användning för de här i svenskt lantbruk? Det var eller? väl lite motstånd. Ja. Jag tror att de var vingligare att köra. Så att de var väl inte kanske lika populära. Nej. Och här har vi Oliver. Det var en liten specialare. Ja. Det ser lite ut som man ser liksom när man byggde en lådbil på. Ja, precis. Det är lite lådbil. Och de lär vara kända för att de är så pass tysta. Aha. De brummar inte lika mycket. Vad det beror på det vet jag inte. Men... Och den här Olivern, den är relativt ny här hos oss. Men vi har inte fått igång den för att det är problem med magneten, tändmagneten. Alltså hur är det att skruva med så här gamla maskiner? Det är skojigt. Ja. Det är överraskningar hela tiden. Ja. Och här har du 4 stycken udda. Porsche. Ja, det tror inte folk på. Men det är väl så att Porsche var
är designer och konstruktör av motor och systemet. Så att de är ofta luftkylda och 1 eller 2 cylindriga. Och det står också här. Här står det då system Porsche. Men de heter Allgaier. Okej. Och det är en tysk maskin det här? Ja, just det. Men vad sa du, skruva med de här mackapärerna, det är svårt att åka på Det är ju problem. Biltema och köpa delar kanske? Man köper inte på Biltema. Däremot har vi en leverantör på Tjörn, eller Orust tror jag det är, Ja. som har förvånansvärt mycket bra reservdelar. Skruvar, mutter, packningar, vissa gjutna delar och sånt. Det finns ganska mycket, men man måste ju vara beredd på att det finns en jäkla massa olika dimensioner på skruvar. Tum och millimeter. Just det. Och om det är fingänga eller grovgänga. Så därför har vi dubbla uppsättningar av verktyg nere i verkstaden. Både millimeter och tum. Men det finns delar att få tag på, eller? Ja, till viss mån. Va? Ja. Case, här är mer amerikanska. Det är mer amerikanskt, ja. Och de finns ju kvar idag också. Ja. Och de här 2 konstiga traktorerna, de är danska. Aha. De heter Buck. Ser nästan ut som hela danska flaggan. Ja, just det. Det kanske beror på det. Det är ju lite lustigt, för de byggde alltså båtmotorer till fiskebåtar. Och de var ganska stora på det. Och det gör att om du ser på motorblocket, så i en fiskebåt kan du ju inte ta ut och göra service underifrån. Nej, just det. Utan du öppnar luckan där och gör service. Aha. Byter lager eller vad det nu är. Ja. För det gick inte att krypa under en sån. Nej. Och det gjorde att man fick ju väldigt stark och bra motor i och med att sidokjolarna i motorblocket gick ända ner i botten. Här är något som liknar en väghyvel. Det är en väghyvel. Ja. Jag tror att den där är någon licenstillverkad här i Sverige. För att den har en Fordson-motor och så är den gjord i Milwaukee, USA. Och då står gubben där mitt på och sköter de här 3 rattarna. Ja. Senare så kom den här modellen, då har jag sett några bilder, då har de skyddstak i alla fall. Okej. Så att det inte regnar på. Nej, precis. Ja, just det. Men man styr hjulen och sen styr man bladet med. Ja, just det. Ja, jäklar. Men man har ju i princip hängt på Det är en Fordson bara. på en traktor. Ja. Och så att man hade lite, man ser på hjulen, det är ju väldigt stora vikter på hjulen. För att det skulle vara tung. Precis. Så man inte bara hoppar uppe på. Nej, precis. Men vad sa du, ni har ungefär 150? Ungefär 150 traktorer. Är det ett evigt skruvande då? Det är ett evigt skruvande för att få dem att hålla och sluta läcka, göra nya packningar och bussa om grejer. Ja. Men det gör ni här? Det gör vi här. På plats vi också. river isär dem och byter motor och byter kolvar och sånt. Så att, i den mån vi har fått tag på det. Men jag får tag på kolvar och kolvringar och allt sånt och lager i ett ställe i USA på en traktor. Och det var inte alls dyrt. Nej. Efter några veckor så kom det en liten låda, det kostade 1500 spänn. Ja, Så perfekt. att, med lite tur Ja. så går det. Men är det som en
Blir det som en gemenskap, alltså de här som är intresserade av gamla traktorer, om man hittar och hjälper varandra med delar? Ja, det är det ju. Och så sen finns det alltid någon som har en reservtraktor. Ja. Då kan man köpa den och så tar man ur växellådan eller vad det nu är för någonting. Ja, just det. Men det här är en sån här Det där är alltså en stationär motor som du använder på gården för att pumpa vatten, dra tröskverket och lite olika funktioner. Så de var väldigt användbara. Det är också en sån här typ av motor som den går på vad som helst i stort sett, bara brinner. Ja. Men de här, syftet med de här försvann mer och mer sen när man började använda traktorer. Och problemet också var med de här, man gjorde dem så himla stora och starka så det fick aldrig sälja reservdelar. Jaha. Det fanns ingen eftermarknad på det. Det fanns ingen eftermarknad på det. Och det gäller allihopa de här. Det är ju samma koncept på alla. Det finns ju flera tillverkare. Så det här är en Avance. Det där är en Bolinder. Ja, där är en till. Ja. Och det är precis samma princip. Och i nästan samma utförande. Men det var problemet var att de gick aldrig sönder de här. Nej, de gick aldrig sönder. Jag vet ju en gård som hade en sån här. Som hade pumpat vatten i 38 år varje dag. De tog isär den för att skulle renovera den. Borra om den. Men det var inte ens vändkanter i cylindern. Det fanns inget att göra. Nej, bara skruva ihop och fortsätta. Ja. Ja, ska vi gå till verkstaden? För den verkstaden vi hade där inne, den var ju ålderstigen, lite för lågt i tak så vi kunde inte ta in en traktor med hytt. Och då ritade vi och knåpade ihop den här byggnaden istället. Ja, just det. Det är lite nybyggd verkstadsdel, eller? Det är den här. Aha. Och den blev färdig i höstas. Så det här är lite modernare. Och då har vi en telfer i taket vi kan lyfta ur motorn. Ja, precis. Vi har luftutsug när vi startar och drar igång en motor. Och vi har bläster med luftutsug. Och vi har en tavla med tummått på verktygen och en tavla med millimeter. Ja, just det. Men det är mycket om det är en amerikansk maskin eller om det är en europeisk. Ja. Där står det en Volvo T53 ja, som är inne för någonting. Vad gör vi med den här? Jo, vi håller på och tittar över pumpen, alltså dieselpumpen. Okej. Och så läcker tanken. Så att det är mycket pyssel med de här och få det att hålla. Men är det lite tjusningen att man vill att... För ni hade ju bara kunnat ställa hit en jäkla massa traktorer och så är det bra så. Men ni vill att de ska starta och gå. Ja, visst. Ja. Det är liksom halva grejen. Det ska starta så. Så 90% av alla våra traktorer fungerar. Men kör ni med de här? Vi kör med dem, ja. Vad gör ni då? Imorgon kör vi ut dem och då är det en traktordag. Just det. Och då kör vi ut så många som möjligt. Och driver olika verktyg och håller på. Och då kommer folk och tycker det är jättekul. Och titta och lyssna och äta korv, grillad korv. Och har en bra dag. ha en bra dag. Ja. Lite kultur. Ja. Men det här är ju knepigt för den här pumpen, en sån där dieselpump blir ju sliten. Och det finns ju, det är svårt med packningar och sånt.
För att det är ju metall mot metall ofta i en sån pump. Just det. Så att, det är lite knepigt. Men det blir väl lite extra utmaning för er då, som vill hålla ett originalskick på grejerna. Ja, visst. Annars har man en gammal traktor hemma på gården och så någonting går sönder, då kan man ju kanske ofta hitta en modernare reservdel att byta ut till. Ja, men man lyfter inte in en japansk motor i den här. Nej, men det är det jag menar. Man måste ju... Precis. Och så jag håller inte på så mycket med motorer och sånt. Jag brukar ge mig på plåten. Aha. Och då ser man ju så här. Men det är så jäkla hård plåt alltså. Ja. Det är så tjock plåt. Och det är så svårt att räta ut sådana här bulor som finns. Så att man får stånga sig blod. Ja. Men det går efter ett tag. Och då är det så på en sån här traktor. En sån här skruv, den ska ju se ut så där. Det är ingen vanlig skruv. Den finns inte på någon järnhandel. Nej. Men den finns på det här stället Olssons ute i Orust. Ja, just det. Och de kostar med 60 spänn styck. Men får man nästan tillverka egna delar ibland för att de ska... Det händer ju att vi är tvungna att göra nya axlar och axeltätningar och vattenpumpar och sånt. För att få grejerna att funka. Men vad är tjusningen då med gamla traktorer? Det är ju kultur. Det är kul med skruvar och muttrar. Ja, mekanik liksom. Ja, och att det är lite simpelt, eller? Ja, det är ganska råa grejer. Ja. Vi träffas ju här på tisdagar och skruvar och gör så gott vi kan. Ja. Det svärs en del, men till slut funkar det. Ja. Men är det privatpersoner som... Vart har ni fått tag på alla traktorer? Många får vi skänkta. Eller har vi deponerat vissa. Och många har vi köpt. Ja. Så att det är lite blandat. Det är lite blandat. Ja. Finns det någon traktor som står på önskelistan? Som ni inte har här? Ja, det gör det. Det finns en småländsk traktor som heter GVM, tror jag. GVM eller någonting sånt. Som man gjorde, som ser ut som en John Deere. Men den är gjord i Småland. Okay. Det är väl en kopia. Och de är rätt ovanliga och väldigt populära i traktorkretsar. Aha. Sån har vi inte. Nej. Det är dyrgripen i så fall? Då. Ja, kanske det. Vilken är dyrgripen av de ni har nu då? Jag såg den där Titanen. En nästan likadan modell. Den? Ja. Gick på en auktion i USA för 1,3 miljoner. Oj! Ja, men kul att få kolla runt lite bland alla prylar. Det är mycket, vi har väl bara skrapat lite på ytan. Men skulle man stå en kvart vid varje maskin så blir vi här hela dagen. Men det är ju många som kommer på besök långt bort ifrån. Ja. Och tittar på någon viss maskin och kan stå och diskutera en framaxel i en halvtimme. Så att det är många nördar. Och folk kommer från Finland, Norge, Island hade vi häromdagen ett gäng från. Och alla är intresserade av traktorer. Många kommer hit för att titta på morfars traktor. Just det. Som kanske står här. Och då är hela släkten här nu. Just det. Ja, men jag får tacka för titeln helt enkelt. Ja. Får vi se, jag kanske får komma tillbaka när det ska köras med grejerna. Du är välkommen åter. Tack.